Ja men hallå där, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Idag är det den 14 december, bara 10 dagar kvar till julafton ungefär. Ja, det blir ju 10 dagar faktiskt. Om ni missar gårdens video så pratade vi om att idag ska vi öppna bara en sjuka jävla massa packs. Jag kommer öppna massa 78 plus playpicks. Det kommer vara 10 till 3 plus, ni fattar. Jag kommer öppna allt vi bara kan och rensa det här kontot. Om du hör detta, lämna jättegärna en like för fan och visa att du uppskattar De Bruyns mannar precis som jag gör. Vi börjar med 20 stycken 78 plus playpicks och sen har jag också en jävla massa dubbletter som ska kastas in i, ja, en ikon SBC. Men först börjar vi med detta. Kom igen, 20 stycken 78 plus. Vi vill ha informs och högt ratade spelare. Det är det vi vill ha. Vi håller på att göra Dama 83 gånger 10, men ni vet hur det är, och sen kommer vi göra ikonpacks och så vidare. Vi har startat riktigt jävla dåligt. Det tredje då. Nej, det där, nej. Här då, Wan-Bissaka, nej. De här var ju bra på mitt konto, de här var riktigt bra på mitt konto, men nu får jag inte ens någonting för fan. Nej, de är frauds. Hallå? Nej. Alltså, även ni har kommenterat att 78 plus playpixen är bra. Så jag gjorde en hel del, 20 stycken. Vad fan är det här? Jag får inte ens 80-ratade spelare. Ja, då var det bara 7 stycken kvar då. Suttit liksom ett halvår och gjort de här. Skott, en till 84. Nej, det här är faktiskt ett skämt. Det är faktiskt ruggigt dåligt, alltså helt ärligt. Det må bara vara 20 stycken. Det här dåliga. 284 eller fan det var liksom det bästa. Och så ser det då ut. Första truppen åt 7 rating. Jätte enkelt. Jag hoppades att kunna öppna 2 stycken utav dessa kompaxen i videon. Vi kommer nog lösa det på något sätt, men jag kommer behöva grinda lite mer än vad det var tänkt. Och där är första. Fan vad klockan inte kunde lägga in så här, och att vi fick så mycket informs i förra avsnittet. De här paxen är så jävla grymma att göra. Du kanske inte får världens bästa spelare, men genom att lämna in 11 stycken 83 ratade så har du väldigt mycket större chans att få tillbaka bättre än vad du lämnar in. Och så kör vi den andra då. Jajamän, så 2083 plus. Om inte vi får promokort nu, då är det någonting som är riggat. Tar vi och kör. Om en timme drygt kommer jag kunna göra 2 stycken till. Det kommer jag göra. Förmodligen kommer jag inte spela in det, för att jag inte spelar in en video när det kommer komma ut. Men det kommer vara med i videon, för de är så jäkla bra att göra. De Bruyns mannar förtjänar det. Vi tar och kör första 10-3an. Det kommer vara guld tyvärr. Det är en spansk mittback. Ja, det är walkout. Men tyvärr ingen dubbel. Vad heter hon? Hon heter Mappilion. Alltså hon ser så ganska bra ut. 75 i pace, 90 försvar. Andra nu då. Specialkort. Åh, vart är specialkorten? Säg inte att vi får hon henne. Nej, får vi henne igen? Ja, men. Eller får vi den andra nu? Nej, det är, men vad fan. Det är samma spelare igen. Det är copy-paste, förlåt. Vad är det, 7 dubbletter nu? Då är det konstigt alltså. Nej, men nästan. Och Nana får vi där. Och nu är problemet att vi behöver ha inform där. Jag har endast en inform och det är Hegerberg. Hon är 90 rating, så jag vill inte kasta in henne där. Och sen är det i samma, nu ska vi se här, Adama Traoré. Man behöver en inform här också i 83 rated trupp, så jag vill inte liksom wasta henne. Jag kommer för övrigt göra Harry Maguire. Jag måste ju testa hans kort. Det är en 84 och 85 rated trupp, men vi kommer till det sen. Det vi ska göra nu är att gå till uppgradering och ta Team of the Week spelarval. Det här som är så gött när man öppnar så mycket packs. Vi har väldigt mycket fodder i, alltså 83 ratade, 84 ratade, 82 ratade. Sjukt mycket. Det jag vill ha nu är en typ 85-86 rated inform eller en 83 rated. Jag vill inte ha för högt rated inform, hur sjukt den låter. Vi tar och kör. Första Team of the Week spelarvalet på kontot är en 85 rated. Perfekt. Zaha, du kommer in. Och då kör vi. Ett till ikonpack, Mappilion. Fan vad fint. Zaha, du också rätt in. Vi har ett ikonpack nu där vi kan få Centurions offensiv eller någon bra i försvaret. Vi tar upp när det på De Bruyns mannar. Och det kommer vara Didier Drogba. Drogba får vi. Så jävla fint. Drogba och Thuram kommer vara uppe i offensiven. Eventuellt bara Drogba. Det är jag så jävla nöjd över. Vilken kung. Så vi kastar in honom på nära sätt. Jag vill ju testa Thuram. Jag vet inte hur jag riktigt ska ställa upp med detta. QL, kan han vara höger mitt? Nej. Vi får nog ta och skifta mellan en anfallare just nu. Tills vi har en bättre höger mittfältare. För Kvara, kanske funkar, det kanske funkar att köra en 4-2-4. Märkte nu att den här försvinner alltså om en timme. Det är inte bra, för vi har så jävla snålt med informs i våran klubb. Jag kommer tyvärr inte kunna göra fler i den här videon, för att vi behöver ha spelare till andra SBC:er. Men nu kör vi. Det här är för Adama SBC:en, vårt andra Totvik pick. Och då har vi en 84 rated som ska rätt in i Adama. Det är skönt, alltså får man en högre rated, då vill man inte lägga in det, då vill man inte wasta den liksom. Och där har vi ju självklart min höger mittfält som jag snackar om, va? Vi har ju en höger mittfältare, Adama Traoré, var självklar att göra.
nu när han kom ut alltså. Men tänk dig, Adama Traoré, Thuram, Didier Drogba, Martin Ay, vilket jävla anfall, vilken jävla power vi kommer ha på högersidan. Vilken jävla kung som ska rätt in i laget. Lägger in honom direkt då. Vart är du, våran Adam? Hallå? Vad händer? Där är han, 87 ratad ändå. Vi ska lägga in dig. Då ändrar vi laget nu då till ett spelsystem 4-4-2. Varför är det så segt? Varför gick jag åt fel håll för? In med Thuram. Vilket jävla lag ändå. Det jag funderar på är att jag vill ju ta in Harry Maguire. Sjukt att den där orden kom ut i min mun. Så jag menar, hans kort är ändå nice. 82 i pace, 86 försvar, 88 i fysik. Sjukt att han har 88 i dribbling. Men han har ändå okej i pace. Men lägger vi in honom så får 10-2 i kemi. Och det får typ vara så. Vad tycker ni? Ska jag köra med Maguire eller ska jag inte göra det? Skriv i kommentarerna så väntar jag med att göra dem tills jag fått svaret av er. Vi har ju två stycken 85 plus packs och sånt. Det är ett spelarval och 85 plus. Den här kräver 84 ratad trupp. Den här kräver en 82 och en 83 ratad trupp. Undrar vilket som är bäst. Jag tycker vi tar och jämför det. Så först ut är 85 plus picket. 84 ratad trupp ändå ganska dyrt för att få en spelare. Vi tar och kör då. Är någonting härligt kanske? Ja, en Kieran Trippier alltså. Kantera också. Trippier, absolut. Eller känns spontant att den här borde vara bättre. 2-5 plus spelare känns som att det är mer värde. En tysk mittback börjar vi med. Och det kommer vara en walkout. Ingen dubbel dock, det är det som är grejen. När man kör playpicket är det större chans att få flera walk. Det var ingen walkout alls. Jag vet inte, vad avgör ni? Är picken bättre än det här? Här får två spelare dock. Picken fick en 87 rated in form. Högre rating, bättre kort, men här är det två. Men vi hoppar in, jag ska sluta dra ut på det. Vi ska försöka bygga till ikonpack. Jag vet inte hur vi kommer att ha råd med detta. Vi har ju lite informs nu, vilket är gutt. Vi kommer kasta in Hegerberg i denna, vi har också Lewandowski. Alltså det här borde vi ändå kunna lösa faktiskt. Så det första ser väl ut så då. Alltså det gör mig ingenting att lämna in detta, ska jag säga dig. Men truppen börjar bli tunnare och jag offrar till exempel Jesus, Rich James. Alltså sådana spel som var med från början har fått sagt hej då. För det är så det funkar i fotbollsvärlden. Och så kör vi andra då. Där åker Trippier in, 88 ratade spelare, 87 ratade, 83 ratade. Och har sagt väldigt, väldigt mycket, men nu är det dags för till i K-Park. Kom igen nu då för fan. Kom igen nu då. Det här fixar vi. Jag kan ta en till anfall och byta ut Thuram så att det var Damas och Striker eller något sånt där. Eller vad fan vet jag. Här kör vi. Andra i K-Park över videon. Kan det vara Centurion kanske? Det är en holländsk anfallare. Vi får en anfallare, men det är ingen bra. Eller, vem är det? Det är Robin van Persie. Alltså vi kanske tar och använder van Persie. Och Drogba, han ska vara kvar i klubben. Det är alltid kul att få offensiva spelare, det är det där. Men hade varit centerforward hade jag nog inte suttit kvar. Jag har varit sprungit i toaletten och bajsat på mig, tror jag. Tror att van Persie till och med ännu billigare. Yes, 120k. Det var kul att testa detta. Synd att han inte har en bättre. Han borde haft en playstack plus på precisionsskott eller powershot och inte första tillslaget. Det är också helt otroligt, men tråkig playstyle för oss. Jag tycker det är skitkul med Dermot Mannheim. Hoppas ni också gör det och följer den här serien. Se till att kolla vad dagens bokstav också var. Skriv det ner i kommentarerna. Vi syns imorgon igen med en till ny otrolig video.